Hon tryckte ner huvudet mot kudden. Hon var så trött. Hon skulle sova och sen skulle hon ringa honom igen. Nu hade Johnny alltså ett namn och en plats. Han satt framför datorskärmen. Han skrev in Grays Beecham och Skibbereen Cork County. Han tryckte på Enter. Han väntade. Han såg på timglaset. Det stod alldeles stilla. Ändrade sen form och blev en pil. Och bakom den förändrades skärmen också. En bild började tona fram, långsamt, mycket långsamt. Han kunde se blå himmel, ett skiffertak som glänste i klart solsken, höga träd på var sida och plötsligt fanns hela bilden i ett huj framför honom. Han sköt tillbaka stolen och tog sin kaffekopp. Ett vackert hus. Tidigt 1800-tal såg det ut som tre våningar målat i duvblått, höga burspråk, en ytterdörr, mörkblå med ett solfjäderformat fönster ovanför. Framför huset en jämn grön gräsmatta och en kilegran. Bildtexten löd: Välkommen till Trobone House och dess trädgård. Han rullade vidare. Nu såg han en muromgärdad trädgård. Rad efter rad med grönsaker, sen ett drivhus fyllt med exotiska växter, spikklubbar med sina brandgula trumpetformade blommor, bougainvillean med sin magentafärgade blomning och så en vinstock där mogna druvor hängde i rödlila klasar under de slingrande rankorna. Och sen floden och ett båthus omgivet av tre stora ormbunkstund. Och en häger som flaxade med sina jättestora vingar ovanför.